När det kommer till mat, köket, restauranger så gör vi en del så här klassiska misstag. Jag tänker, kan vi inte göra en liten serie och ta upp de här grejerna utan att jag försöker låta som en mästrande besserwisser utan snarare som att jag försöker liksom lära upp er kring saker som jag själv insåg först i vuxen ålder hur fel jag hade gjort dem ända fram till dess. Först ut, den klassiska avsmakningen av vinet på restaurangen. Ni vet hur det funkar man kommer till restaurangen och beställer lite vin. Så kommer servitören in. kanske man inte har köpt en halvflaska vin då. Men nu var det det jag hade, så det får duga. Och så öppnar den, eller hon. Skär vi av den här toppfolien, vad det nu heter. Och nu är ju grejen den att om man beställer ett svindyrt vin då ska man gärna be att få kolla på flaskan. Är det rätt vin man har fått in? Är flaskan skadad på något sätt? Kan man tro att den här överdelen har utsatts för någon form av åverkan eller så? Det här är ju ett eh, Tomassi, det är ett gott vin men det är inte ett svindyrt vin. Så att eh, vi litar helt enkelt på att servitören bär in rätt. Så öppnar de det. Det här är ju världens vin, midjaste liksom korköppnare. Så och så flyttar man upp den ett snäpp och så gör man så här. Och nu är grejen den. Att nu ska man kolla på korken. Och om du är på en så här riktigt fin restaurang och du har beställt en flaska vin, då brukar de oftast lägga korken på en litet fat på bordet. Och då tittar man på den här. Står det Tomassi på den här? Det gör det. Står det Tomassi på flaskan? Ja, det gör det. Det är nämligen så att det börjar dyka upp mer och mer förfalskningar. För några dagar sedan kunde vi läsa om hur någon spansk vinförsäljare hade tagit in portugisiskt vin. Var det så? Nej, det var en fransk distributör som hade tagit in billigt spanskt vin, tappat om i Frankrike, märkt upp att det var från Frankrike och sen sålt vidare dyrare. Kineserna har blivit duktiga på att förfalska svindyra viner som kan dyka upp på auktioner och liknande. Många restauranger beställer in ett sånt här groteskt dyrt vin. Inte det här då. Ett groteskt dyrt vin. Och det här har jag själv aldrig varit med om för jag har förmodligen aldrig beställt så dyra viner. Men då kräver man att få ta tillbaka flaskan och ofta slår man sönder den för att säkerställa att inte själva tomflaskan med etikett och allting liksom går vidare till den svarta marknaden. Det är ju otroligt egentligen. Finns det någon bra dokumentär om någon snubbe som höll på väldigt mycket just med förfalskade viner? Ja, en förslagning typ. Och nu, nu kommer det som händer jämt, så fort du beställer vin på en restaurang. Servitören frågar lite vänligt, vem är det som vill smaka av vinet? Ett vinglas. Och så häller han eller hon upp lite vin så här. Och ställer fram. Och nu, nu tror ju då vän av ordning så här, åh härligt. Nu ska vi smaka av det här vinet för att se om det är gott. Ungefär som att om det inte är gott, då får man beställa in ett nytt. Så man doftar på det, för det har man ju sett att man ska göra. Du doftar fruktigt och så smakar man av. luftar lite och säger så här, mm, jättegott, det tar vi tack. Och då har man gjort helt fel. Du får ju inte vinet för att smaka av dig för att kolla om du tycker om vinet. Du får det här för att kontrollera så att vinet inte är defekt. Det finns tre klassiska fel och sen finns det förstås en uppsjö andra grejer och jag är inte inte sommelier så att ja, men det finns tre saker som är värda att hålla utkik efter. Det ena är om man doftar på det så här. Doftar det typ gelé? Tänk er du vet, när man doftar på mm, svartvinbärsgelé. nu vet hur det doftar sött och så här. Mm. Om det gör det, då är ju vinet dåligt. Det beror oftast på att det har lagrats på tok för varmt. Och då är det, liksom, det är fullt drickbart och så, men det kommer inte att smaka lika bra. Ut med det då! Va? Det andra det är om man smakar på vinet och det smakar typ vinäger. Då har det kommit in luft i det. Det har blivit dåligt. Det kan vara att man har haft en flaska öppnad länge eller... Ja, ni vet alla så här när man har haft en flaska vin stå i kylen och så bara hmm, när När öppnade vi den här? Jag minns inte riktigt. Jag smakade av det och så bara oh! Och man känner det så tydligt. Ut med det då! Och det allra vanligaste och det är oftast därför som servitören doftar lite på korken. Det får kontrolleras så att det inte har en korkdefekt. Och det innebär att om man doftar på vinet så här. Då snurrar man runt det först för att det ska få in luft och för att dofterna ska komma upp i glaset så här och så doftar man. Då ska det dofta som typ blött papper eller gammal källare. Unket. Ta till exempel ett så här kaffefilter och så fuktar ni det och så doftar ni. Då känner ni att det, ja, det doftar ju blött papper. Och om vinet doftar så, då är det korkdefekt. Det här tror man uppstår utav ett ämne som naturligt finns i korken från det liksom, att det har suttit på trädet. Man har spekulerat i om det har att göra med den behandling som korken utsätts för innan det sätts i vinflaskan. Som är vissa kemikalier och så. Men jag tror inte att det finns tillräckligt mycket bevis för det. Det går ju förstås att dricka vinet, men det kommer lukta jätteunket. Dekanterar man det hälla häller upp det i en karaffa eller om man till exempel häller upp det i glas och låter stå ett tag, då blir doften bara ännu värre. Och det är ju alltså, ja, då ska vinet skickas ut. Har du köpt ett vin på Systembolaget som är korkskadat, då går du tillbaka med det och så får du byta det. Så schyssta dem. de. Det tycker jag faktiskt är riktigt, riktigt trevligt. Det roliga var att jag hade en polare som råkade ut för det där. Man säger att det är typ 5-8% av alla vinflaskor som är korkskadade. Men jag har ta 17 sjutton aldrig, vad jag vet, om, stött på ett korkskadat vin. Det skulle vara lite kul att göra det någon gång. Just för att kunna säga såhär, ursäkta min gode man, jag tror att det är lite korkat det här vinet. Men en polare som jag råkade ut för det här, gick tillbaka med ett systembolag. De var oj förlåt, ofta tog tillbaka direkt. Han fick en ny flaska, också korkskadat. T tror ni han skämdes lite när han gick tillbaka? Bara, ja, det var jag igen då. Men ja, så kan det vara, man kan ha ibland. Men det roliga, det är just det där hur vi har liksom lärt oss upp i att tro att man ska liksom smaka av vinet för att känna efter om det är gott. Och det, ingenting kunde vara mera fel. Jag säger inte att det är fel, jag säger inte att man ska liksom skämmas över om någon gör det. det åh oh, gud vad pinsamt. Och går du på en, liksom en, en vanlig restaurang så kommer ju inte någon så här sommelier stå där och liksom, ja, lyfta på näsan och bara åh oh, gud vilka obildade kunder jag har. Men det är lite kul att veta ändå varför man gör det, varför man doftar på det. Så, Ta emot glaset, snurra på det, få in lite dofter. Dofta på det. Ah, det doftar härligt Amarone. Fan, det var ett Amarone eller hur? Det var ett Amarone. <laughs> och det är verkligen så här blodrött, nästan rostrött. Titta! Man kan se på färgerna, det är ju helt fantastiskt. Det finns förstås en massa andra saker som kan gå fel. Det kan finnas liksom botten sats i och massa grejer. Fast det behöver inte vara fel heller. Men eh, jag lägger ett par matnyttiga länkar på temat i beskrivningen här under filmen. Vad tycker ni vi ska prata om härnäst? Har ni några andra såna här grejer som alla alltid gör fel när det kommer till mat och dryck? Skriv gärna en kommentar. Tycker det här var kul? Vill ni se mer såna här tips på grejer som bara på ett enkelt sätt lyfter ditt liv till nästa nivå? Tryck gärna på like och om du inte redan prenumererar så, ja, så gör det.